Hej och välkommen till Andreas kök. Idag kommer vi göra en supergod lättbakad limpa med en liten arbetsinsats, få ingredienser och så kommer den få jäsa i ugnen samtidigt som den bakas. Och vi värmer upp mjölken till fingret temperatur 35-37 grader. Medan mjölken håller på att värmas upp så passar vi på att smula ner jästen. 25 gram, det är alltså ett halvt paket. Om ni inte visste det. Och 37 grader. Då ska vi hälla upp vetemjöl och rågsikt. 4 deciliter var. Det är ofta mer bekvämt att mäta, men vikt är mer exakt. Så, vi väger upp 4 deciliter rågsikt. 1 deciliter motsvarar cirka 55 gram. Då har vi 220 gram med rågsikt. Och så kör vi vetemjöl, 60 gram per deciliter, så det blir 240 gram då. Och nu tillsätter vi den sista deciliten utav rågsiktet och vetemjölet. Det har varit en schysst deg. Den ska vara lite kladdig, men den har vätska i sig. Så det är perfekt. Mjöla på bordet. Så formar vi en limpa av det här snart. Då sätter vi in limpan i en kall ugn och sätter på 200 grader och så ska den få gräddas ungefär 40-50 minuter. Det har gått 45 minuter och brödet är klart. Nu ska vi bara ta ut ugnen och lägga det på ett galler och låta det svalna. Och det luktar nybakat bröd i hela lägenheten och det är så jäkla underbart. Jag hoppas att du tyckte det här klippet var kul och inspirerande. Du kan hitta mer klipp på min blogg på andreaskok.blogg.se. Glöm inte att trycka på gilla-knappen så syns vi snart igen. Hej!